Välkommen tillbaka. Idag ska vi till Vättern och fiska lax. Så vi är på väg dit nu. Det är precis svinkallt. Jag vet inte var det här kommer ifrån riktigt. Men det är -9 har vi här nu. Men det är en fin dag, så jag tror att solen kommer att värma gott. Hoppas det va. Vi ska svänga av och köpa broddar som vi får när vi fiskar på klipporna. Så att jag tror Jula öppet, vi kan svänga in där och köpa broddar. Så att Filip är med idag och vi behöver ha broddar bägge två. Så att vi får se vad vi tar vägen därifrån. Och så hoppas jag att vi får riktigt fina fiskar idag. Men först Jula. Okej, då är vi framme. Det är inte så farligt kallt. Det kan vara någon minusgrad idag faktiskt. Men det är väldigt halt. Så att vi får ta det lugnt. Men nu ska vi köra igång. Vi ska börja med en ljusblå sån här genomlöpare. Får vi se. Nu kör vi. Jag riggar detta. Nej, jag tror att det blir något här idag. Jag har inget som talar för att det skulle kunna bli något här. Inte sett en enda fisk heller. Okej, det var allt för idag från ett kallt, blåsigt Vättern. Men det var första gången vi provade att fiska lax och vi kommer nog att försöka det här igen. För det här ska vi klara av att få en lax eller en röding för den delen. Jag vet inte riktigt vad det blir här näst, om det blir havsöring eller regnbåge. Vi får se vad som dyker upp här, men vi syns snart igen. Tack för att du tittade.